Birma. Guten Morgen heter faktiskt. Ja, det är pinsamt. Det är nästan så att alltså, skäms lite. Vi är faktiskt tillbaka i Österrike, i lägenheten. Och det är fortfarande lika kallt på väggarna här. Jag har en liten plan på att övertyga pappa om att vi ska renovera i höst. Kanske göra en liten serie på att fixa till den här lägenheten för att den har sån potential. Men just nu ser den lite ut som ett fängelse kanske. Och idag ska vi göra en grej som jag är skitnervös för. Det är tur att vi har solen med oss, får lite energi och det är riktigt sommarkänsla lite. Som ni kanske såg från drönarklippen. Men innan vi drar ut i backen så vill jag berätta att den här videon är i ett samarbete med NordVPN. De flesta av er har säkert redan koll på vad NordVPN är. Att de är nämligen störst inom sitt område. Och de har precis lanserat en ny tjänst som heter Theft Protection. Så att du kan surfa säkert. För att som ni vet så jobbar jag sjukt mycket från den här rackaren. Och jag laddar inte bara upp grejer, jag laddar även ner grejer, ljudfiler och liknande när jag redigerar. Och jag sitter ibland och surfar på liksom hotellinternet och sånt här, laddar upp YouTube-vloggar. Och då kan du surfa säkert genom att använda NordVPN. Så att det du gör då är att du kopplar upp det via deras server så att du kan surfa säkert helt enkelt. Om du då laddar ner någon fil så kollar de igenom den innan. Så om det är en dålig fil så tillåter inte de dig att ladda ner den helt enkelt. Utan då skyddar de dig mot sådana grejer och hemsidor och bedrägerisidor och sånt här. Så att det är en sjukt bra tjänst. Men det är inte bara därför jag använder den. Utan för att ikväll spelar Sverige mot Polen. Alltså jag är så jävla taggad. Vi har ju en kompis som faktiskt är med i laget så det gör det extra roligt att kika på matchen. Så att det är jag jättetaggad på. Och då, varför är NordVPN så bra när Sverige och Polen spelar, kanske ni undrar. Jo, för att du kan välja precis varifrån i världen du ska surfa. Så du behöver inte flyga dit för att surfa därifrån. Utan du klickar bara in på datorn, jag vill surfa från Sverige trots att vi är i Österrike som vi är just nu. Så att då kan vi se den här matchen på C-more. Det är hur bra som helst. För att vi lurar dem att vi är i Sverige helt enkelt. För oss som reser mycket så är det en jättebra tjänst för du kan precis surfa varifrån i världen som du vill. Och jag har ett grymt erbjudande till er just nu där ni får 73% rabatt på 2 års prenumeration. All info hittar ni i beskrivningen, klicka på länken och spana in mer om ni är intresserade. För att jag tycker att alla ska surfa säkert på internet med allting som händer i dagens tider. Det är mycket skit alltså. Och så kan du kolla på Sverige-Polen då, eller nästa match, varifrån du än är. Så kika på det erbjudandet, nu tycker jag vi drar ut i backen här. Och är du inte nöjd inom 30 dagar så är det bara avbryt och så får du pengarna tillbaka. Nu tycker jag vi tar oss ut i backen. Glöm inte att klicka på länken i beskrivningen. Det roligaste med det här är att det jag ska göra nu, den här videon, har varit den mest efterfrågade videon på den här kanalen i typ 2 år. Den är liksom mer efterfrågad än att jag ska gå och köpa en Ferrari, än att jag ska åka och göra dumhet. Alltså det här är den liksom mest efterfrågade videon. Det är helt sjukt. Jag tycker det är helt förståeligt faktiskt. Alltså jag fattar ju grejen, ni vill ju se mig göra bort mig. Ja. Alltså, oh by the way. Det är ingen snö kvar i vår backe, så normalt sett så är det ju här när jag sätter oss och åker skidor. I de senaste vloggarna härifrån liksom den här vintern. Men ja, det är inte jättemycket snö kvar här. Det var 20 grader igår när vi kom hit. Och idag är det nog en 15-16 grader. Alltså det är helt galet. Att ens kommer gå och åka är sjukt. Om vi kollar över där så ser vi att det är lite snö kvar i alla fall. Det är det. Idag blir det ju ombytta roller för Vilma ska hyra skidor. Exakt, du måste spänna upp överallt. Den här och så se den så. Det känns så jävla skumt. Nu är de på. Alltså det är sån konstig känsla om man jämför med pexor. De är ju jättekorta. Alltså de är ju ont i mina tår. För de är för korta. Jag har gått upp 2 storlekar jämfört med våra pexor. Men de är liksom de är för korta men de är jättestora. Jag fattar inte hur de är konstruerade de här. Jag kände att jag kunde inte riktigt släppa skidåkning helt, så jag ska ha stavar till brädan. Jag har inte så mycket att säga förutom att jag är faktiskt väldigt nervös. Jag vet inte vilken lift vi ska ta upp heller. För att det känns som att alla backar jag normalt sett brukar åka till kommer att kännas skitbranta. Så jag vet inte var vi ska börja. Oj, och jag kan inget så jag vet inte. Nej, jag har ju aldrig tänkt på var det är nybörjarbackar. Så den ska vara bakom axeln.
vinningen. Det är tur, du är jättebra på att åka, för jag är bra på att åka skidor, så vi kan hjälpa varandra. Jag är väldigt nervös för att åka sittlift faktiskt, om jag ska vara ärlig. Sittlift? Jaha, ja. När du åker av? Nej, jag åker på och åker av och allting. Gondol känner jag, det är nog det sköna som man kan åka idag. Så vi börjar med att ta en gondol för att sen glida 20 meter till en sittlift. Och bara den glidningen kommer att vara skitläsk. Du ser ändå rutinerad ut. Hur du fick ju matchande skidor också. Ja, älskar. Men dock, alltså, det gör väldigt ont redan med skorna. Så jag kanske knäppte dem för hårt. Är du taggad? Nej. Men jag är faktiskt. Jag tycker det känns så jäkla läskigt detta. Nu har vi så här 20 meter. Jag ska bara glida ner till liften där borta. Men en sak jag kom på precis. Det bästa med att du åker skidor är att idag kan jag få tillbaka på alla gånger jag har dragit dig. Det är lite enklare för mig. I alla fall. Ding. Kom igen. Vilket håll åker du åt? Den plåten fram. Oh, åker du... Vad heter det? Goofy. Du åker andra hållet. Wow, snyggt älskling! Oj! Oj! Oj, du kör... Jag kan inte svänga, jag kan bara flyga. Men du kör ju switch! Nej, men! Du får... Nej, du ska inte svänga så. Eller jo, om du vill. Åh, åh, akta. Ja, du bara knäppa av sig och ta första pausen. Tryck på prenumerera om ni inte redan har gjort det. Och tryck jättegärna på tummen upp om ni väntar på den här videon. Jag vet, jag lovade att Melvin skulle vara med, men det gick inte med alla omständigheter. Med allting som händer i världen och sånt, så att det funkar inte. Men nästa vinter kanske. Det här är det mest aviga jag gjort. Det ser bra ut ändå. Det känns skitkonstigt, det kanske kommer att se mycket bättre ut. Men alltså det känns så jävla konstigt. Vi ser om vi klarar detta bra då. Ja, där. Så du, exakt så du gjorde. Ja, exakt. Snyggt! Men det bara hänger där. Det är mycket skönare att åka lift med. Skidor. Ja, det är så jäkla nice. Alltså, jag njuter att åka så här. Man... Det här blir så... Det är verkligen avvikt att åka snowboard. Vad betyder det? Googla. Du har redan sagt det 2 gånger i den här videon, så jag undrar lite. Jag vet inte hur man förklarar avvikt. Synonymer till avvig. Omvänd, med insidan utåt. Bakvänd, icke rät, motig, ja. Tvär, vrång. Ja. Men det... Åkamrat, det är oschysst. Alltså det är liksom så här, det känns bara det konstigt. Det känns fel hela tiden. Det är faktiskt... Den vill alltså, vara åt andra håll. Det är en bra förklaring faktiskt. Så snowboard, lika med AB. Sen foten bakom. Ja. Ja, det här. Nu ska det bästa sluta. Snyggt! Men det var, alltså, du ramlade ju inte. Nej. Vi måste ju visa också. Det är, vi åkte ju hem, eller jag åkte hem, precis innan den här Sahara-sanden kom hit. Så det är ju några, för det är gult typ bredvid backarna, eller så här brunt. Så är det för att det blåst hit sand från Sahara. Det är sjukt coolt att se det i verkligheten. Okej. Okay. Ska vi testa att svänga lite då? Ja. Jag tycker att det känns jätteläskigt. Den här kanten här ser ju hur... Ser ut som ett stup efter. Och så... Nej! Jag kan inte styra den. Bara gör så att det är mat. Fan vad läskigt den är här. Nu är det fel håll. Come on!
Det går inte att åka långsamt! Oh my god! Du svängde ju precis! Men det är så läskigt! Men du klarar ju det! Du bara bullshittar! Det här är inte din första gång! Jo, alltså 100%! Eller jag och Melvin testade i en timme, men då gick det inte så här bra. Men det här jag tror är det är slasket som gör att jag vågar. Men alltså, hur åker man långsamt? För jag stannar ju för att det går för fort. Jag vågar inte åka vidare så jag kommer slå ihjäl mig. Men alltså, du är så grym! Tack! Men alltså, ett litet felhugg där, då är man ju... rökt. Fast, alltså, vill du se hur det ser ut? Ja. Hur ska man knä små små? What? Nej, men... Okej. Alltså. Vad händer? Jag fattar noll. Hallå. You're a little fuck alltså. Du är så grym. Tack. Helt otroligt. Alltså snurra ur. Det är inget svårt sådär. Det är mycket läskigt att svänga neråt. Ja. Det går så fort. Nu blir jag så här. Är du skitbra på att ljuga? Eller är du bara en begåvning? Men alltså, jag är ju jätteglad för komplimangerna. Men jag tyckte det såg ut lite som att jag bajsade på mig när jag åkte. Alltså lite. Ja men vadå, åka snyggt, det tar du ju sen. Men alltså du kan både svänga, det är ju det alla har svårt för. Mm. Och du bara, jag testar i 360. Ja men det är så här, vi har inte ens åkt 10 meter och du har hunnit kunna svänga, gjort 360. Ja. Jag kan lite switch också, bara för att. Ja men det har vi redan sett också att du kan. Jag kan svänga switch. Oh my god, du kör så snabbt. Jag kan inte åka långsamt. Kommer du ner eller? Alltså jag stukar min handled. Nej. Ibland är det så jäkla läskigt att åka, ibland känns det så himla bra. With you the sun is shining 24/7. Cause when we're together it feels like we're in heaven. If it will get dark you'll be my million stars. I know I can lean on you. Det var ju typ en battery i alla fall. Ja. Då. Ingen säker på att det var favoritställena. Oj. Ja, det är verkligen sjukt att ens är någon snö kvar här. Det är för varmt. Jag hittar en bra bort. Det är detta bordet. De har redan satt in tre flaskor till oss här. Ja. Perfekt. Det roligaste är när man öppnar den här menyn. Det första som är så här reklam för att du kan boka rundflyg med helikopter. Så hämtar upp det här precis utanför. Nu kommer vi bli copyright om jag snackar med här. Så vi slutar snacka helt enkelt. When I wake up in the morning and I see your face. I'm becoming blind by your dazzling grace. What a beautiful feeling to be close to you. There's nothing else I wanna do. From the fields of flowers you chose to pick me. You're spreading sugar on my misery. And I don't fake a sign of feeling never felt so real. Okej. Nästa utmaning. Lite energi i kroppen. Efter lunch så här. Kanske är jättedumt att börja med en snow trail efter lunch. Men innan man har gjort. Helt rätt. Jag står här och trillar bara. Jag finner här på platten. Men vi ska göra den. Den är sjukt kul med skidor så jag tänker att det måste vara kul med snowboard också. Men den ser lite hårdare ut än allt annat. Så, den är lite lätt. Ja, du får vara försiktig. Det är smalt framförallt. Okej, klara. Färdiga. Gå!
vatten. Är det 10 poäng? Jag kan inte slappna av alltså. Jag kan inte stå och prata med kameran, så bra är jag inte. Det är jättekul. Jag är så tacksam för att det inte är hårt idag. Nu är det ombytta roller. Äntligen. Första gången. Det är så lite folk i systemet, så det blir typ inga högar. Trots att det är så här slaskigt. Och det uppskattar jag ganska mycket när jag står på en snowboard där. Kolla den här donnan då. Duktig hon är på att åka skidor. Man glömmer lite det att Vilma kan ju egentligen inte åka. Hon har inte åkt så mycket skidor heller. Men det går ju galant. Det får vara det för den här dagen med den här brädan. Jag har ju lyckats att inte slå ihjäl mig, så jag känner mig skitnöjd med den här dagen. Så jag vill bara tacka Vilma som har filmat. Och tacka er så jäkla mycket som har kollat på den här videon. Och glöm inte att kika in mitt erbjudande med NordVPN. Alltså för er som reser mycket och spenderar mycket tid utomlands eller vill vara säkra på datorn, vilket jag tror att alla vill i de här dagens, de här tiderna som är idag, så är det sjukt bra. Så detta är ett grymt erbjudande. Klicka på länken i beskrivningen. All info finns där. Ja, så ses vi snart igen i en ny video. Ha det bäst!